Tomjin flight until bad uk bastu, AFK. What the fuck? Thank you.
Så, välkomna till 8-10-10-mötena. Vi har en massa spännande att prata om. Eller massvis, vi har tre saker. Jakob Heitman heter jag. Jag håller i 8-10-10-mötena här på hitbox.tv. Och jag har en historia, lite magproblem, och jag kom in på just kost för att det var så otroligt spännande eftersom jag kunde få hjälp därifrån och inte sjukvården kunde hjälpa mig. Och jag har haft ett eget hälsohem med raw food i 3 års tid, mellan 2006 och 2009. Och därefter också har jag fortsatt att studera detta fantastiska ämne med just kost och hälsa, och inte bara raw food utan om riktig hälsa. Jag är här för att ni ska få kunna lära er någonting nytt, möjligtvis. Och jag vill inte att ni ska lära er saker från mig, utan jag vill att ni ska komma i en riktning bara, för så att ni själva kan ta reda på informationen, om ni har tid för det förstås. Annars så hjälper jag gärna till. Om jag inte hörs, jag kan sätta på mig, jag kan stänga av musiken faktiskt. Så om jag inte hörs, skriv på min Skype. Ska vi se om jag har den där? Nej, det har jag inte. Eller så skriv i chattfönstret, för den har jag uppe. Där har jag den uppe. Så om ni inte hör mig eller om det är något tekniskt problem, så säg till. Det är fortfarande i testfasen. Det kan vara lite knasigt fram och tillbaka. Så då. Idag ska vi prata om näringsämnen. 8-10-10, och ni kommer få en introduktion till de behov som vi behöver, som kan vara väldigt anpassade faktiskt, för om man äter på ett visst sätt så kan man äta mindre av vissa näringsämnen. Väldigt intressant. Idag ska vi kolla lite grann på Instagram också. Jag har ska få tummen ur helt enkelt och sätta ner mig ner och skriva ner lite recept här. Jag har ingenting förberett, utan vi gör spot on på plats. Och sen så dagens frågor. Det var en fråga vi hade då. Ni får självklart fråga i chattfönstret. Jag ska försöka att inte avbryta mig själv om ni kommer en fråga, men det hoppar oftast på era frågor och avbryter allting. Och det är ganska dumt, utan jag ska fortsätta med det jag pratar om. I alla fall, dagens frågor är lite grann om just näringen i maten. Jag ska sätta upp håret här bara. Hur jag ser på det. Jag började researcha lite grann här nu. Jag har gjort det förut, men jag har inte satt det på pränt på något papper eller något dokument någonting. Och jag måste återkomma om detta. Om just tidigt plockade frukter och grönsaker, och sen så skeppar man det långt bort ifrån andra länder, och sen så har man mindre näring i frukten och grönsakerna, och så ska vi äta bara det. Jag ska kolla lite på det. I alla fall, jag kan berätta min personliga åsikt som jag har idag, sen kommer jag självklart att researcha mer. Så... frågan är vad vi ska börja med. Ska jag börja med föreläsningen kanske? Ja, men det gör vi kanske, tycker jag. Då ska vi se om det här fungerar. Byter vi om scenen här. Tada! Ska vi se här. Nu var det ju inte riktigt där jag ville ha den. Då ändrar vi om lite grann här. Det är sånt här jag skulle ha förberett. Så. Sådär.